Han har egentligen varit live i 106 minuter. Alltså en timme och 50 minuter ungefär. Indeed, indeed. Jag ska skriva annars. Du kan säga bara, annars får du bära... Annars får du bad luck i 7 år. Exakt. Hey, 69. Jag bara... Jag har inte mida så mycket nu. Men jag tror att han var snygg när han är maxad. Han påminner mig dock lite om en youtuber. Vänta, påminner Midas dig om en youtuber? Ja, som heter Kenzo. Han påminner, mig, han påminner mig lite om Dark, bara för Dark gjorde en cosplay på honom. Nej men, hans hår och hans lite ansikte ser exakt ut som Kenzo. Kenzo är halv svensk, halv, tror jag. I alla fall koreansk, jag vet inte om det är nordkorean eller sydkorean. Han ser, han typ... Han har samma hår i stil också. Men jag gillar inte kläderna så mycket med. Men han är coola. Men jag tror att han dock kommer vara jättesnygg när han är helt guldig. Oh, en heavy snake. Kan du skydda mig med att jag går på toa då? Okej. Okay. Det eller? Jag tar den i kistan. Var det någon mer än de jag dödade i början? Jag knockade en. Man var ett snyggt jobbat när vi räddade. De öppnade i kistan, men de var jättestöpa för vapen, så jag bara hoppade och jointade vapnet. Han hade typ aimbot som är typ på en av dem. Kom på det efter mig, det, jag har skott. Jag behöver ha en skott. På tal om AR-skott, jag fick en blå AR. Det är typ folk här. Jag blev pickaxad. Jag kör tillbaka till finishen. Det ligger en blå tag här. Kan du ge mig lite AR? Men jag jointade en blå tag och dödade de som var här. Oh my god. Jag bara jointade blå tagen och så headshotade jag en med tag och sköt en annan. De var så slag. Alltså jag behöver literally ammo för allting nästan. Eller kan du ge mig hela för shotgun ammo också? Den där kändes lite som bottar ändå. Ja, det var de nog. Kan vi gå i det här huset medan jag givet att gå på toalett först? Och när jag måste kubba upp också på bålen nästan. Det är rutinerat. Men den kan jag emota lite. Du kan luta lite och hugga Mats omkring. En grön tack. Jag kommer Max.
Tjena Samuel. Jävlar, det var länge sedan. Jag är tillbaks. Tjena Samuel. Dabba? Varför är han? Jag vill säga, jag är lite motvarlig. Som var det, jag enda bort i... Jaha, jag har ju på här. Oj, jag hade ingen kyl. Egentligen Olof, kanske jag borde starta en ny kanal. Hur mår ni? Ja, vi bor med. Eller jag mår bra i alla fall. Olof. Jag funderar på att starta en ny kanal engelsk. Nej, Olof. Nej. Nej, jag menar, kanske bygga om på nytt. För det är inte så många aktiva subs liksom. Vi skulle kunna göra. Ja, men jag också startar en YouTube-kanal, så bättre att vara på YouTube istället. Mm. Så vi kan ju göra såhär. Får du streama? Eller om vi, Olof, om du till exempel streamar på en annan kanal och lägger upp videos på den här. Mm. Jag vill börja som engelsk, men det kommer jag göra när jag blir typ halvt vuxen i så fall. Eller tonåring, för då kommer nog alla jag spelar med kunna prata nästan flytande engelska också. Min Twitch, jag gillar hur det går där. Men det är ett problem. Ja, den är lite anaktiva, folk som följer. För jag var aktiv och streamade för typ ett år sedan. Mm. Just YouTube verkar nice. Jag gillar emoten på Twitch, men... Ja. Dock, det är nice med subs på Twitch. Det får man ju cash av. Men man kan få superchat och så kan man ha en länk också till YouTube. Så det är okej. Vad är det med creator code? Får man... Jag får med det är 0,5% för varje gång man köper något så får man pengar. Jag använder Pukos kod. Jag tror det var Oscar som sa att man fick V-bucks, jag vet inte fan. Nej, det får man inte. Man får... Man har ett... Jag tänkte det var pengar. Jag hade 1000 på något. Så jag bara, jag ska tuffa om du går utan. Och då har jag satt på min Twitch att där ska jag ha 1000 följare. Så det är jättebökigt för mig att vara kod om jag inte gör så att jag gör det. Jag har 1000 följare. Den här skrämmen tog ju fara dem, inte så. Jaja. Därför jag går in i fara. Fast det är inte så att jag har fått den. Finishar nog då, för då får man en kill. Vänta. Jaha. Jag fick en noon. Jag ville noon skapa när jag ville hoppa och göra en strykik och bugga. Nej, han är inte alls bra, så han tog ingenting. Min hade en hem sniper i alla fall. Jag är fortfarande förvånad. Att en var inne nyss, även om klockan är 22:05. Mm. Det är två som är inne på min stream. Ja, jag vet. En av dem är du. Den andra är förmodligen du.
Nej, men jag tror inte jag gills. Jag tror inte det gills om man tittar på sin egna... Jag har faktiskt conspiracy theories om det. Jag fattar inte om det gills eller inte. För det känns lite så att det gills. Men det känns också lite som att det inte gills. Ja, men för ibland kommer det upp att jag har noll tittare. Jo, men jag tror inte man själv gills. Det makes ju mest sense. Problemet är dock det med YouTube och varför jag gillar Twitch är för att jag vill se chatten då måste jag vara inne på Google för att se chatten och ha upp på Streamlabs. För Streamlabs är typ, kan man bara se Twitch-chatten. Så det kommer få Streamlabs att lagga lite mer också, tror jag. Men det är något jag får göra. Kan man streama? Kan två stycken streama på en YouTube-kanal samtidigt? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det går. Nej, jag tror inte det går. Det finns så streaming. Tyvärr. Man kan ju försöka, man kan ju edita så till exempel ifall några, eller även ifall det går på YouTube. Om man streamar samtidigt kan man edita så kameran byter över till en andra stream. Lyckas. Det kan man ju göra videos, ja. Det borde jag kunna fixa. Jag kan inte göra det, men du kan ju göra det. De kör ett legit boxfight. Vad gick ut? Varför kör man boxfight i det här? Jag måste trilla för mycket, för det är folk uppe på berget. Om ni har före på mobilen så kan ni få free wins. Nej, det är inte kul. Nej. Jag vill ha välförtjänta wins. Nockan. Ja, fan det. Jag fattar inte folk som bryr sig ens om wins, en sån av slags wins. Men fan det är vill... Nice att få wins. Men det är välförtjänt. Men jag bryr mig inte om wins. Oh, det var blank hit. Ja, han fick blank hit på mig. Jag tror att hans kompis kommer tillbaks. Olof, det är en där. Hans teammate kommer tillbaka för att försöka reviva hans. Oh, jag märker att det är en bitten av cirklar. Kom Olof, backa hit då. Jag följer efter mig. Det är säkert, det är inte bra att vara en bitten. Det är bra för cirklar, men det är också det så vi kan skjuta från alla håll. Oh my fucking god. Nej, oh my pink kebabsås. Blank hit. Han fick en blank hit, men jag fick en hit. Det är nice. Jag börjar fundera på om inte vi har hacks. 169. Hur missade du det här skottet? Vad fick jag? Nice. Vad 10 kills? Nice, jag är en. Det är en här på båten nu. Kan man få en liten 15-bomb kanske? Det skulle vara härligt. Tagga 150 på berg. Då på berg så jag taggat totalt 450 år. Han går på bruten på en jag dödade. Det är inte svårt. Spamma, han är svårt. Nej! Olof! Bro, are you blind? Ja, men jag kunde inte ha skjutit på mig. Jag tror han kan snarare på oss. Vi går ner på golvet. Bebba. Åh, jag trodde jag hade 6-9 HP, men jag har 66 HP. Och 3 medkits. Nej, 2 medkits. Hur många kills är det? En. Did you carry? Hur fan kan han snipa därifrån? Nej, men jag tror hans teammate.
Fast vi var så här ägde zonen till att du vill campa bakom där. Hur är det 13 pers kvar? Är du säker på att du kör screams? Mm. Wow, jag har ingen material kvar. Du skämtar med mig. Jag kan lyfta på vatten, varsågod. Okej, tack. Jag har fortfarande 1500 max. Akta pickat. Vi behöver en launch. Vi går dit. Kom på följ efter mig. Vi försöker gå den så här. De kan inte skjuta, men de kan ju gå på en perfekt snipe. Så man måste fortfarande vara försiktig. Ifall de ens är kvar här uppe. Nej, här är de! Tagga en hundra typ. Va? Jag hade ju den min fucking sniper sköt inte! Min sniper sköt inte! Nej. Jag tror jag satt och tryckte på R2-knappen två gånger. Fucking hell, jag glömde att mina föräldrar. Den buggy sniper nice. Ifall vi lyckas vinna den här så vill inte jag lägga upp den, för jag får en kill och dör i slutet. Olof, du måste lägga upp den med 5 bomb. Ja, då får titeln vara Mikas A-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 
Det spelar ingen roll, du kan inte reboota mig. Göm dig. Det där var en träff. Men de försökte hans köra hans ram så det inte blev en. Eller det skulle vara det. Åh ja! Jag wasted ett shot. Det värsta är att wasted ett skott. Det är ju den här. Den här meningen också. Okej, Lucas, du kommer få mer än fucking 14 bomb. Du kommer ta den där sista duon och få 16 bomb. Jag tog inte ens ett HP av dem. Dock, jag vet inte om jag kan ta de här sista duorna. Men det är lite jobbigt, har du ingen launchpad? Jag kan ha någon what the fuck? Ordna launchpad. Kommer inte duo? Jag stillar vår chans. Jag trodde inte jag hade någon, jag hade inte alls stor chans trodde jag inte. Men de är inte en... Oj, det var inte spelningen! Okej, Lucas, konstatera nu. De kan vara duo, men de borde inte vara så långt.
En pinne. En är låg. Oh, du fick killen också, så gör det. Let's go! Jag kan inte fira jättemycket för då kommer mina föräldrar att bli vakna och bli arga. Men let's fucking go! Hörrni, det var jag mot sex pers. Först tog jag ut en duo, Olof Dago. Sen tog jag en till duo. Sen dödade jag en solo och så tog jag ut en till. YouTube, we are. Det här måste jag ta upp på. Stats, sen ska man. Okej.